Exakt. Titta på lägenheten, förmodar jag. Exakt. Oj, ska man ta sig dosen eller? Nej, det behövs inte. Här var schysst, det gör jag inte hemma heller. Bra, då tänkte jag så här, vi kan börja med hallen när vi ändå är här. Jag stoppar dig lite, alltså, för mig är det viktigt att lyan funkar med min livsstil. Ja, det är ju självklart. Är det något speciellt du tänker på då? Ja, vi kan börja med ytterdörren, eller hur? Mm. Ja. Mm. Ja, ska jag vara ärlig så kommer jag ju ofta hem ganska packad. Då brukar det vara ganska svårt att få upp dörren. Ja, nu har ju kanske inte du rätt nyckeldörr. Jag har käft, jag har bjudit med dig då. Det är jag. Snälla, snälla. Hallå! Släpp in mig då! Okej. Ja, jag tycker att det här känns bra. Jag gillar att ska vi kolla in köket? Ja. Schysst, vilka håller det åt? Till höger. Här ser ni ju. Ja, jag gillar ju att laga mat. Okej, trevligt. Ja. Ja, som du ser i alla fall, högt i tak, stambytt 97, hyfsat. Vad tittar du på? Kan stå så här. Okej. Timmar. Området. Ja. Mycket eftertraktat område. Väldigt vackert. Ja. Trevligt. Vad är det för snittålder? Ungefär. Och kolla, där går tre barnvagnar på rad. Vad fan klokt sagt alltså. Eller hur? Jävla sant. Det är riktigt bra! Då kan jag hoppa i säcken! Är det där toaletten? Kom, det luktar lavendel ända hit. Okej. Badrummet då. Kanske inte supermodernt, inte helt nyrenoverat. Okej, när är det renoverat då? Det är väldigt fräscht. Ja, 2009 står det här. Det är väl väldigt bra. Det är dubbla det. Speglar så man kan se nacken när man har fast och andra sidan. Vad gör du? Klädde av dig? Varför då? Jag ska testa. Vadå testa? Vadå testa? Det är jag som ska bo här, det är inte du, visst? Jo. Eller? Hur går det där inne då? Jo, det går väl ganska bra. Vad gör du nu? Ja, vi ska alltid borsta i duschen. Det är superskönt. Kan man bara borsta direkt i och sen... Vet du, jag tror att det räcker med tester för idag faktiskt. Ja, vänta. En grej till bara. Herregud, vad är det? Vad gör du? Jag gråter och kör. Jag har så mycket kärlek att ge! Ja, alltså... Det är bra det här. Jag tar en. High five!